Här är bilderna som visar vart livstidsdömde Nerius Bilevicius mördade och gömde 17-åriga Lisa Holm. Polisen har fotograferat rummen i 360 grader och bilderna har blivit tillgängliga genom slasken där allt material som inte tagits med i förundersökningen samlas. Här, i det som polisen kallar hörnrummet, har Nerius Bilevicius stått och iakttagit kvinnor på det kafé där Lisa Holm jobbade. Kaféet ligger rakt över vägen utanför fönstret. Polisens kriminaltekniker skriver i förundersökningen att Nerius finner tillfredsställelse att stå vid fönstret och iaktta kvinnor vid kaféet. Här, i det så kallade mjölkrummet, ska Lisa Holm ha mördats. Polisen har hittat hennes hårstrån på väggarna och ett örhänge, likadant som de hon bar när hon försvann, återfanns på golvet. Vid det här röret hittas repstumpar samt dna från både Lisa Holm och Nerius Bilevicius. När polisen med hjälp av Missing People ringat in Nerius Bilevicius påträffades Liseholms kropp i den här arbetsboden på en gård inte långt från kaféet.